Oskar Levicki, välkommen. Går ni och spejar eller? Ja. Kommer man in här eller? Nej, stå där du. Alltså, det är finfolket på den sidan, okay. Fotfolket på den här sidan. Det var ju en fantastisk match ni bjöd på i Halmstad när ni slog ut Frankrike och tog er vidare till U21-EM-slutspelet i sommar. Hur har tiden varit efter det? Den har varit bra. Det har ju varit slutfas i Allsvenskan här och blev en femteplats till slut. Så lite besviken är man väl över det, men det är klart att just dagarna efter där var det ju en fantastisk känsla. Och det tog några dagar för att smälta det riktigt. Och det var ju du som satte det avgörande målet bara minuten efter att de hade skickat er ur slutspelet. Det måste ha varit eufori. Berätta hur du kände då? Ja, det är som du säger. Alltså, det var en helt fantastisk känsla. Alltså, det är svårt att sätta ord på det till och med. Det är ju på något sätt, alltså, det var ju verkligen det största kanske i min fotbollskarriär än så länge, skulle jag väl vilja påstå i alla fall. Så det var helt otroligt. Och det kan bli en rolig sommar också. Ja, det hoppas vi på. Det blir en tuff grupp här nu, men jag menar, slår man Frankrike så finns det inget som säger att man inte kan slå England, Italien och Portugal heller. Det låter jäkligt tufft, men stort lycka till. Oskar Levicki, tack så mycket. Ja, här har vi